allt har gått och väl i flera månader. Sen kommer din jävla psykokusin. Ja, vad händer med det då? Tror du att vi skiter i våra pengar men, eller? Men vad kan du snacka med? Fucking jävla alltså! Kom ihåg. Man ska veta exakt vad de får. Som ett statement. Du har sagt det 1000 gånger.